Nu ska vi prata om det jordmagnetiska fältet. Jorden kan ses som en stor stavmagnet där den magnetiska sydpolen ligger vid den geografiska nordpolen eftersom en kompassnål pekar åt norr. Och när du menar norr så menar du då den geografiska nordpolen. Men kompassnålen pekar inte åt norr eftersom den magnetiska sydpolen sammanfaller inte med den geografiska nordpolen. Vi har så att här har vi den geografiska nordpolen. Men den magnetiska sydpolen, den sammanfaller inte med den geografiska nordpolen. Vi har en viss vinkel emellan dem. Och ritar vi ut det i horisontalplanet så kan vi se på följande sätt att här har vi norr, vilket innebär att en kompass borde peka norrut, men det gör inte, utan pekar då i en viss vinkel vid sidan av norr. Och vinkeln mellan nordriktningen och kompassens riktning kallas för magnetisk deklination eller då missvisning. I Sverige är missvisningen för tillfället ungefär 3-10 grader. Men den förändras kontinuerligt med cirka 0,1 grader per år. Men för enkelhetens skull när vi pratar om det jordmagnetiska fältet så bortser vi från missvisningen. Så när vi säger att kompassen pekar åt norr så menar vi den geografiska nordpolen och den magnetiska sydpolen. Nu ska vi studera magnetiska flödesstatistiken vid jordytan. Och ska vi se då på avstånd. Så här har vi jorden. Så tänker vi oss att det är som en stavmagnet, sydpol och en nordpol. Vilket innebär då att flödeslinjen går ut från nordpolen och in mot sydpolen. Vid ekvatorn är flödeslinjerna parallella med jordytan. Här är då flödeslinjerna parallella med jordytan vid ekvatorn. Men i exempelvis Sverige är det riktade snett neråt och parallella nära jordytan. Vi ser då att Sverige som kanske tänker oss ligger ungefär här, då kommer det snett neråt. Och det kan rita ut det på följande sätt. Att nära jordytan tänker oss att flödeslinjen är då parallella och den riktad snett neråt. Och så då mot norr. Och då kan vi ta ut en vinkel mellan jordytan och de jordmagnetiska flödeslinjerna. Vinkeln som vi kallar för I mellan horisontalplanet och de jordmagnetiska flödeslinjerna kallas inklination. Vid ekvatorn är inklinationen 0 grader eftersom flödeslinjen är parallella med jordytan. Vid nordpolen, om vi ska då vara korrekt, magnetiska sydpolen är inklinationen 90 grader eftersom flödeslinjerna är vinkelräta mot jordytan. I Sverige är inklinationen cirka 71 grader, så vinkeln mellan flödeslinjen och jordytan i Sverige kan vi anta är 71 grader. Så det är efter de jordmagnetiska flödeslinjerna som en kompassnål ställer in sig. Och den horisontella komponenten av det jordmagnetiska fältet placerar kompassnålen i nord-syd riktning med riktningen åt norr. Vilket innebär att det är bara horisontalkompassanten av det jordmagnetiska fältet som påverkar kompassnålen eftersom den är i horisontalplanet. Så vi behöver göra en kompassantuppdelning av det jordmagnetiska fältet. En då som är riktad längs horisontalplanet, det vill säga i det här fallet parallellt med norr, och en som där i vinkelrätt riktning, det vill säga i vertikal led. Så då har vi två stycken komponenter. En som är riktad då längs horisontalplanet, vilket vi kallar för BJH, det jordmagnetiska fältet längs horisontalplanet. Och sen så har vi då en som är riktad vinkelrätt mot horisontalplanet, vi kallar för BJV, det vill säga den är i vertikalplanet. Och den här inklinationsvinkeln,
Den är ju den vinkeln, vilket blir även vinkeln här. Vi tar ett exempel. En kompassnål befinner sig 5,0 cm rakt under en lång rak ledare som är orienterad i nord-syd riktning. När strömmen sänds genom ledaren vrider sig kompassnålen. Vid strömmen 3,5 ampere riktad norrut bildar nålen vinkeln 39 grader med ledaren. Bestäm den jordmagnetiska flödestätheten då inklinationen är 71 grader. Ja, vi kan börja med att bestämma den horisontella komposanten. Och då kan vi rita upp följande figur. Vi tar norrut uppåt. Vilket innebär då att vi kommer ha det jordmagnetiska fältets horisontalkomposant i den riktningen. Vi har ritat ut den riktning som kompassnålen pekar i, vilket ger då det resulterande flödestätheten. Vi kan döpa till BRS. Och det måste ju komma dels ifrån horisontalkomposanten och dels ifrån det externa magnetfältet, det vill säga från ledaren. Så vi gör en komposantuppdelning av den resulterande flödestätheten i dess komposanter. Och det externa magnetfältet, det vill säga det från ledaren, det kan vi då bestämma på följande sätt. Eftersom det är då magnetfältet från en lång rak ledare, där det är en proportionalitetskonstant. Men du ser med strömmen genom ledaren, det blir på avståndet mellan ledaren och den punkt där vi har kompassnålen. Så vi kan bestämma det externa magnetfältet. Och sen som vi har vinkeln mellan det externa magnetfältet. Så vi kan bestämma det externa magnetfältet, det vill säga magnetfältet från ledaren. Sen har vi en vinkel här, utgår från vinkeln. Tar vi motstående katet genom närliggande katet så får vi att tangens för vinkeln alfa är då flödestätheten från det externa magnetfältet dividerat på det jordmagnetiska fältets horisontalkomposant. Så då har vi ett uttryck för det externa magnetfältet. Och sen har vi vinkeln, ja då löser vi ut horisontalkomposanten för det jordmagnetiska fältet. Och då följande. Proportionalitetskonstanten multiplicerat med strömmen delat på avståndet som ska multipliceras med tangens för vinkeln. Och alla de är ju givna. Så vi sätter in då proportionalitetskonstanten 2 gånger 10 upphöjt till minus 7. Strömmen som är 3,5 ampere. Avståndet som var 5 cm vid 0,05 meter. Och så vinkeln var 39 grader vid tangens 39 grader. Och räknar vi ut detta. Så får vi 1,729 gånger 10 upphöjt till minus 5 Tesla som det jordmagnetiska fältet i horisontalled. Och då kan vi bestämma det jordmagnetiska flödestätheten genom att vi har ju då en horisontal komposant som vi har bestämt och sen har vi då en vertikal komposant, de tillsammans bildar ju då det jordmagnetiska fältet. Så vi ritar ut resultanten av de här två. Så här har vi då den jordmagnetiska flödestätheten. Och sen var inklinationen given. Vilket innebär att den här vinkeln är given. Utgår från vinkeln tar vi då närliggande katet. Delar på hypotenusan så får vi cosinus vinkeln i är lika med horisontalkomposanten av jordmagnetiska fältet dividerat på det jordmagnetiska fältet. Och då kan vi lösa ut det jordmagnetiska fältet. Då får vi att vi tar horisontalkomposanten av det jordmagnetiska fältet, vilket vi då har räknat ut. 1,729 multiplicerat med 10 upphöjt till
minus 5 Tesla. Dividera på cosinus för vinkeln i, det vill säga inklinationen som var givet till 71 grader. Och räknar vi ut det här så blir det 5,3 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 5 Tesla. Vilket vi kan skriva med lämpligt prefix, så det blir 53 mikrotesla. Så där har vi det. Flödesstatheten är 53 mikrotesla på just den position där vi hade kompassnålen.